ser i dagens video, vi ska inte köra så mycket snack i den här videon, men vi flikar väl in lite grann. Otroligt stenigt, perfekt höstpost, ganska brant område, så att vi kör liksom så långt upp vi kommer och så backar vi ner. Så det blir mycket tid som inte blir körning, huggning, utan vi liksom hugger upp, backar ner, och det tar ganska lång tid. Så det är inte den mest effektiva körningen, men så här år så får man vara nöjd. Tidigare veckor har vi haft enormt små objekt. Då har vi flyttat 10 gånger på en vecka. Minsta posten var liksom 0,02 hektar typ. Så att ja, det var otroligt mycket mindre små körningar då för att ha körning. Men nu har vi landat på den här lite större, så man ska bara vara nöjd liksom. Det är lite stenigt, men det är så vi vill ha den där årstiden. Nackdelen blir ju då vägbredd. Det blir mycket bredare än vanligt. Det kommer en sten man ska över. Det finns liksom inga alternativ att svänga runt. Så det blir breda vägar. Det blir lite höga stubbar ibland. Ni såg kanske i början jag fick kapa av en. För man vet inte om aggregatet står på en sten eller i mossen. Och, ja, det kan vara någon lurvig gran som man inte ser så mycket. Så då får man göra en lite högre stubbe. Och så blir den för hög, då får man helt enkelt kapa av den liksom sen. Så det blir ju tyvärr inte de bästa gallringarna sett i kvalitet. Det är bara att erkänna. Men så är det. Man gör ju det man kan i alla fall. För det går ju heller inte att man ska stensåga 20 gånger per skift. Liksom det är svårt. Man får ju låga stubbar på dem man kan. Och så ibland när det är stenigt så blir det lite högre. Men man är nöjd nu liksom att man får köra ändå. Det är som sagt en väldigt blöt höst. Så det kanske förklarar lite grann. Jag vet inte om vi har någon drönarvideo eller inte på den här filmen, men kanske. Och då ser man att vägarna ser nog ganska bred ut. Som den här till exempel. Ni ser ju hur grenarna är kvar. Lurvig liksom gran. Såg nog inte vad jag gjorde. Ja, då kan man klippa den, ser det lite bättre ut.
kan jag flika in en liten till grej. Och det är att ja, just nu har vi inte kommit till det värsta än med stenigheten och branten. Men vi kan klippa in en liten bild från helheten på objektet, så får ni se. Där det röda är som tidigare brant och det gula är liksom halvbrant. Och är det grått så är det platt och blått så är det platt. Så vi kan klippa in en liten bild från den, så får ni se. Vi har alltså huggit upp så långt vi bara kan. Och så sen har vi då slutat, och det är runt 25-30 grader. Det beror ju på hur stenigt det är, om man kan ta sig längre eller inte. Men det är liksom ett ganska krångligt objekt på det sättet. Dock så gillar jag inte i den här branschen, eller i alla branscher, man ska inte hålla på och klaga hela tiden så fort det blir någonting med lite utmaning. Och det är väl någonting jag egentligen står för, att man ska liksom inte hålla på och klaga så fort det blir ett problem. Det som jag brukar säga, vi jobbar ju i skogen, vi lägger inte asfalt. Och med det menar jag att det är liksom, vi kör ju i skogen, naturen är ju som den är. Så att jag förstår, och jag känner ju även det själv ibland, att när det är liksom svåra utmaningar så hugger man ju mycket mindre. Det kan ju vara liksom rent upp till hälften så lite. Men då tycker jag att man ska ha liksom gjort en så pass bra förhandling eller avtal så att man känner sig trygg i alla förhållanden. Så jag gillar inte då att man håller på och klagar liksom. Man är helt nöjd när det går skitgött, man är på någon tallhed, och sen håller man på att klaga jättemycket så fort man hamnar på något dåligt. Då har man förhandlat för dåligt. Självklart får man vara lite nere eller liksom sur att det är någon skitkörning hit och dit, men liksom rent överlag för ekonomin så ska det ju inte spela någon roll. Man ska ju alltid få betalt för det man gör. Så då tycker jag att man måste bli bättre på att förhandla innan man liksom går fullt ut på klagning. För har man förhandlat och skrivit på ett avtal så har man ju det stora hela gått med på en grej, och då får man ju liksom bita i det sura äpplet, och så får man skriva in det i nästa förhandling till exempel. Och då, som ni har sett förra året, ni som har varit med, så hade jag ett litet samarbete med SC Skogsentreprenörerna då. Och det har vi även fortsatt nu med höst. Vilket jag tycker är roligt. Jag är själv medlem där. Och det är ju de branschorganisation, så att de är rikstäckande. Så att är man nystartad entreprenör eller att man tycker det är lite jobbigt med olika frågor, så är det en perfekt ställe att bli medlem i. Det kanske kan verka lite dyrt som mycket annat, men börjar man räkna på det så är det ju inte särskilt mycket om man får ut någonting av det. Vilket jag tycker att man får. Så det kan ju vara alla möjliga olika frågor man kan få hjälp med där. Det kan ju vara att det blir någon tvist eller något, så kan de hjälpa en med en advokat. Då får man lite rabatt där på sådana timmar. Företagsjuridik, liksom sådana grejer. Eller så kan det vara att man vill ta del av deras fina bränsleindex eller index överlag egentligen, kostnader i skogsmaskinsbranschen som de är med att ta fram. Eller det kan vara till exempel, som jag nämnde tidigare med förhandlingar där, att man behöver hjälp. Det kan vara allt möjligt. Man får även ta del av mycket intressant information och andra läsningar. Så det är väl någonting jag varmt kan rekommendera. Men återigen till det här med liksom körning, att det är klart man kan klaga, det har säkert jag också gjort. Men liksom överlag så tycker jag inte att man ska göra det hela tiden så fort man kommer på en dålig körning. Men jag förstår ju om man gör det, för då har man liksom kanske lite, det går liksom tungt ekonomiskt och så blir man sur när det går dåligt. Men då tycker jag inte att man ska klaga på skogsbolaget eller markägaren, utan då tycker jag att man lite ska kolla på sig själv om man har tagit höjd för sådana saker i förhandlingar och liknande. Det är liksom, det var ett allmänt generellt tips. För går det dåligt ekonomiskt så är det ju lätt att man blir sur över grejer. Så är det ju liksom. Man blir stressad och sånt. Men då tycker jag att man kanske inte ska bli det här sista lilla sura på skogsbolaget i många fall. Utan man kanske ska tänka på sig själv. Har jag tagit höjd i det här vid förhandlingar och liknande? För en sån här körning annars kan ju vara riktigt jäkla tråkig ekonomiskt. Det kan vara skitdåligt, och är den då stor, ja men då kan man ju vara fast här en månad och då kan det gå jättedåligt. Så
det är liksom viktigt att man räknar med det. Man kan inte bara liksom räkna på någon slags finkörning eller sånt, för det vet ju alla att det är inte alltid. Så det är både ett generellt tips, och känner man då att det är jobbigt och sånt, så tycker jag också att man ska kolla på till exempel SE. För det kan verkligen vara till hjälp. Får man upp förhandlingen minsta lilla, så har man ju tjänat igen den där lilla medlemskostnaden extremt fort. Det är verkligen ett generellt tips. Nu börjar vi komma dit lite brantare i alla fall. Det ser säkert knappt ut på kartan. Eller på kartan, och så är det på film. Men nu är det ungefär 10 graders lutning. Det velar lite grann. Så det börjar ändå luta på lite grann. Och då när vi kommer dit aggregatet är nu, så blir det som en tvärknick. Så då kanske det blir 17-18 grader. Så får vi helt enkelt se bara sen hur långt vi kommer. Just här är det i alla fall inte så stenigt. Inte på ytan i alla fall. Så det kan nog gå hyfsat. Så får vi försöka trycka ner stubbarna lite extra då, för att inte behöva kliva över dem. Då är det lätt att man fastnar. Och när man väl fastnar och inte kliver över något, då gräver man ner sig. Så då tar det fort stopp.
Här kan du även se en av nackdelarna med att det är dåligt underröjt. Och det blir ju att det är väldigt lätt att glömma virke. Den här högen, den är inte jättetydlig, det kan man ju säga. Så det där är en av nackdelarna kanske med att snåla med en röjning. Återigen, vi tar ju betalt för att det är oröjt. Så att för våran del så är det bara ekonomiskt sett så ska det inte göra så stor skillnad. Men psykiskt sett så är det lite tråkigt att sitta och hugga med mycket sly, för man blir inte nöjd med jobbet. Det blir liksom dåligt. Det blir sämre än vad det hade blivit om man vet att det var röjt. Så det är som, ja, tråkigt. Och så kanske det blir kvar virke då liksom, och då ser det lite illa ut, fast det är så att det är väldigt svårt att se, för man ser liksom inte högen om man droppar ner den i en hög med granris. Det är ju väldigt svårt. Kvalitetsmässigt så är det ju jäkla fördel att underröja. Så är det ju. Ser ni här att de här björkarna som stod som en klunga på typ 10 stycken. Där blir det ju också naturligt höga stubbar, för då börjar man kapa en stubbe ganska lågt och så sen tar man nästa, då hamnar ju såglådan ovanpå den på något sätt, hur man än gör. Så till slut har man ju byggt upp en klasa av ganska höga stubbar, och det går som inte gör så mycket annat. Så ibland när man går och kikar så tänker man, vad har hänt här? Ja, det är ju kanske det då, att det har stått många träd tätt till varandra. Speciellt på vintern, då sopar du bara ner aggregatet tills du inte liksom kommer längre ner. Det går som inte gör så mycket. Då vet man ju inte om vilken sida man är liksom. Så att, då blir det som en liten gissningslek. Så det är bara lite förklaringar kanske till varför det kan se ut som det gör ibland. Ibland har man hört det här med att man ska röja sen, till exempel att man ska gallra först och röja sen, och det är inte smart. För det blir dyrare att röja oftast, för att det tar längre tid, för då har vi halvtäckt allting när vi har fällt och tryckt bort något träd som är i vägen och hit och dit, så det tar längre tid att röja det. Och sen blir det även fulare, för det går inte att röja allting. För det, som jag sa, det står liksom åt alla håll, det är knäckt och det är liksom sluta på, så att det blir sämre resultat, dyrare, och så blir det dyrare gånger 2, för då har ju mest roligt fått betala mer för avverkning också. Så det här med att röja är ju en ganska bra grej om man ska se till ekonomi, men även till resultat. Men är det inte röjt så är det bara att köra på liksom. Det är kunden som bestämmer, så att det är mer att det är lite surt kanske, för att det blir sämre än vad man hade velat göra. Ja, vi passerade här, det var ungefär 18-20 grader som jag sa. Här kommer vi då komma till vårt stopp. Här finns det inte chans att jag tar mig upp. Så jag ska hugga nu så mycket jag når och så försöka hålla virket här nere. För man får ju tänka på att skotan backar ju upp. Och då har det ju kranen bit ner. Så att även om banden är här så är ju kranen 5-6 meter längre ner. Så vi kan liksom inte mata på virke här uppe i branten, utan vi får ta så långt vi når och så får vi dra ner det hit då, så skotar når. Det är som sagt jättesvårt att veta hur det syns. Nu har vi ganska många kameror igång, så jag hoppas att någon vinkel visar det, men rent brandtidsmässigt så kanske inte vart. Men nu är väl kranen ungefär 8 meter ut, och den är ju ganska hög här som ni ser när den är nere i marken. Så det är en väldigt hög skillnad här. Kan det vara en hög skillnad på 3 meter på 7-8 meter längd. Så det är ganska brant där. Och så är det ju något som ni ser sten. Så där tar man sig inte upp. På kartan här kan vi försöka visa om Hugo klipper in. Där är det väl ungefär halva vägen kvar längdmässigt upp. Men jag gissar att traktplaneraren här bara har ritat in hela området. Och så att de har tänkt att vi ska ta så mycket som det går. För det är svårt att trolla här. Även om man har haft en grävmaskin hade det varit svårt. För det går inte att köra ner för sådana här ställen här faktiskt.
grävmaskin är bra ibland, men det hjälper tyvärr inte i alla lägen. Sen kan det vara lite annat om det är en slutavverkning. Då ska ju skogen bara ner. Det behöver inte se ut för något. I en gallring ska man ju även tänka på att man gör det för att skogsägaren i slutändan ska tjäna pengar. Och blir det då allt för dålig gallring så tjänar ju inte skogsägaren på det. Och så blir det dyr gallring då för att det är krångligt att avverka det. Och så klenare virke än vad det är i slutavverkning. Så då täcker liksom inte kostnaden av gallringen. Så då är det nog bättre att låta det växa på sig, så tar man allt på en gång. Det är i alla fall ett råd från en maskinförare, hobbyskogsägare, men jag har inte räknat på det exakt, men jag skulle tro att det blir någonting åt det hållet. Men jag tror vi avslutar filmen där. Ni har fått hänga med på lite körning, lite utmanande terräng, fått lite olika kameravinklar, fick tips från det faktiskt i en kommentar. Mycket bra tips. Jag gillar att läsa kommentarerna. Det är roligt när man kommer med bra idéer inför nästa film. Så fortsätt gärna med det. Och sen har ni även fått höra lite allmänt snack om både lite förhandlingssurr och lite tips då. Så att jag hoppas ni är nöjd, så ses vi nästa vecka. Och det blir slutresultatet från hjullastaren då, utifrån. Roaring through the pines so tall, steel giants answering nature's call. Tearing through the woods with might, underneath the moon's soft light. Forest machines hum their song.